Dai! Vale, diavolo lì. Sei una fega, ne! I don't have any sounding. Yo! And it's 야말로 아드레날린이 솟구치는데? 자, 지난주에 우리 인재로 제이콥 투어를 떠났단 말이에요. 정말 그야말로 아드레날린이 솟구치는. 우리 근래 들어서 가장 그쵸. 크게 오래 웃었던 것 같아요. 해봐요! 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 역대급이란 말이 뭐 무색하지 않아요. 아직까지도 이해가 안 되는 게 도대체 누구를 위한 대결인지 이해를 하려고 봤는데도 안 돼. 그러니까. 그럼 나중에 자랑할 수 있죠. 아, 친구 많으면. 굉장히 똑똑한 친구인데 네. 이렇게 또 슬기롭진 않은 것 같아요. 좋습니다. 지난주 숙소에서 뭘 이렇게 탁 꺼내면서 이제 또 끝이 났는데 뭐 무슨 또 무슨 예? 일을 벌일지 좀 기대가 됩니다. 자, 우리 빙구 매력이 넘치는 우리 친구들 또 어떤 일이 벌어질지 함께 보시죠. 아, 네, 알겠다. 아, 예. 바스티. 그 man mår så bra, mjuk och skön och ja. Man har bastat i. Ja. Men då får man, det är ganska varmt. Så. Men ska vi säga? Vad ska vi äta den där? Mojo. Tänk om du Men Det bra, ja. Ja. en kilo nudlar. Nej, det är inte så mycket i dem där. Kimil, det är inte vad man har sagt. Sweden에는 매운 음식 없지 않아요? 아, 없어요. 없어요. 그러니까. 좋아하는 사람 있긴 한데 그 기본으로 매운 음식 나오지 않아요. 그럼 지금 친구들은 저게 매운 음식인지 모르겠네요? 아마 잘못 먹은 것 같아요. 절대 몰라요. 아, 저게 핫하는 날. Fire, sa du på den här. Fire? Fire. Men den flyger. Men den sprutar eld ur... Man blir en drake alltså. Ja. En drakkyckling. Umsiki fire, sa Iki Gai. Urina där ni med. Chugun manka med vad sa. Det betyder alltså det är så starkt att jag dör. Ja, det passar ju oss. Okej. Okay. Det är ingen sån här lite warning label alltså här. Ät inte rörande och svagt hjärta eller astma eller något sånt. Nej, det är inget sånt eller. Kan inte om. den sorten är så jävla dyng. Ja. Kom inte. 생각만 해도 너무 좋아. Ah, 난 저 잘 못 먹어. 아, 너무 진짜 매워. 어, 진짜 땀 난다. 보이네. 딱 간다. 딱 간다. 어. 왜 너? 아, 저 오늘 이렇게 뭐 folk äter de här. Det är folk faktiskt liksom äter dem för att de är så härdade. Fire eller fire. Fire. Alltså killar, jag känner ju bara ångorna. Ja, du har en till. Ja, du hade den. Det räcker med. Vi kan äta två om ni vill. Jag tänkte bara få prata om det blir starkt vatten där ute. Är det allt eller?
Men in, vi ska vi se här. Oj. Kon 아파. 아, 매운맛이 아프게 매워. Det smakar det, eller det luktar lite. Jag sa att precis till Jakob att jag är mer nervös över det här än att hoppa. Ja, mycket mer nervös. Jag tror vi öppnar. Ja. Jag tror jag öppnar min yoghurt innan. Men in, vi... Nej, alltså... Tre. Nej, där. Ta en ordentlig tugga då. Vänta, jag ska bara ta ut snusen. Kikon 놀러 가서 왜 저걸 모르겠다 나 진짜 아, 컴미 인트 아 미켈 옹스 야 말해라 요만 와 트릭기 이럴 나 진짜 아무도 안 하겠다고 안 하는 거야 도대체 거기서 먼저 말하면 진 거야 그치 그게 핵심이에요 아무것도 안 하겠다고는 안 해 Okej, är vi klara? Klara, färdiga, gå. Atunshi, wow. Gå. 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 먼저 맵다고 하면 지는 거야. 아, 지는 거야. 그렇죠. 뭐 물을 갑자기 먹는다든가, 뭐. 음식 사오면 되지. 이렇게 창백해. 오, 근데 잘 참는 건지 뭐 좀 괜찮은 건지 모르겠네. 지금 할 말을 잃은 거야, 내가. Det bränner lite. Där då. 진지하게 하는 게 너무 웃기다. 무슨 영화 타짜 같다. 아, 좀 돌려봤어요. 좋았네요. 아, 간다, 로세야. 아, 쓰셨네요. 그냥 본인이 먹어야 친구들이 먹거든. 왜 저 어떻게? 아, 오, 와. 당황했어요. 아, men det bränner ju lite. Ja, men det runt. Jag ser att det bränner ju nästan. Det var gott. När jag tuggade i mig den där. Kul det gav mig det. Jag får lite mer krydda på. Nej, jag kan äta den. Jag får lite mer krydda på. Och nu tog jag den nu. Vänta, vi tar en andra hål. Det kanske blir bättre om jag äter mer. Ska vi ta en till? Åh! Kan vi ta en till? Ta en till. Ja. Ska vi inte ta den där peppan där istället? Ja, vi tar den här först. Här guckar man vatten och så har man i den. 아무도 okej라고 안 했어. Det är konstigt att jag får magknip. Ja. Det här är ju... Här är liksom... 평소에 안 먹죠, 저거. Yenare han 4년 전에 한 입만 먹었는데 어 매워서 죽을 뻔했어요. 친구들 너무 잘 먹어요, 사실. 아, 그걸 왜 뭐 또 먹는 거야? 난 정말 모르겠다. 저 하루에 하루에 좀. 잠깐 왔다 lite. 왔다 lite. 하. Om inte det här blir starkt. Vad om vi tar peppar? 아, 왜 그래요, 진짜. 왜 그랬어. 좋아. 아무도 노라고 말 못 하잖아. 이제 그럼 인스타 베프라나, 왜 그러나. 여시죠. 그래, 이제 tillbaka på gymnasiet. Ja, verkligen. Alltså, galna saker som är farliga, det har jag inte. Men sånt här. Wow. Oh. Ja, vi blandade inte där, så tar vi den där. Ja, men det är ju tidigare att ta in. Det är så mycket. Ja.
Och så bara... Ja, jag förstår. Och broccoli är fin gård. Och så luktar den. Och så är det fin gård. Och så väntar jag på mig. Ska du äta nu som en sked? Det var ju roligt. Ja, jag tyckte nudlarna. Ja, den bränner mer här bak. Så. Måste få lite. Nudlar. Måste få lite. Nudlar.야, 제이콥 나가 떨어졌어요. 제이콥 모른다. 어떡해. 내 콤말. 가서 모습을 봤다. 내일 약돈. 또 꼴 돼 있어. 왜 한 거야 도대체? det börjar jag. Riktigt oskönt alltså. Jag har inte ätit upp hela än, jag har failat. Patrik, det där är Viktor då, bror. Det är en stor flaska. Vassa, vassa, vassa. Oziroo. Du var dräglig, jag kan inte. Kvar ju då. Han gick inte. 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 Han얼마 만족한지. 아, 그 말이 굉장히 웃기네. 우리가 보기엔 모두가 그냥 다 패자인데 승자라고 얘기하는 게. 모두가 이겼다. 야, 즐거운 밤이 이제 지나갑니다. 예. 'Cause to the sea, we stumble on a view that's terrible.
가야지, 가야지. grabbar, nu är vi tillbaka på gymnasiet. Ja, verkligen. 결과가 타바스코랑 똑같았어요. 근데 이번엔 톤 안 받았어요. 다음날 아침이 더 힘들다고. 아이. 아침 불닭. 아, 커피. 그래도 간단하게 아침을. 오, 칼 없으면 뭐. 그쵸, 뭐. 아, 착해요. 어, 자상하네요. 뭐랑 우리 겪는 이유 먹기 없어 봤습니다. 어, Kom och sätt dig här i gemenskapen. Och du, nu är du bara den som har kukat. Det är jävligt dejligt att du får sina bananer till morgens med. Jag tänker mest på djur, ja. Tjocktomt på oss, jobbar. Nej, jag tog två och så hade jag två över som blandade jag utom mig. Ja, det var lite mer som jag jobbade. Åh, alltså. Det är en sån jag tänkt mig en kopp. Ja, egentligen kanske. Men då är det med en sån här 2D, en sån här... Sån här. Alltså, vi ska dra klockan 10, men 50 minuter kanske. Så vi kanske ska börja köra en duschrunda. Så har vi 10 minuter allokerad duschtid per person nu. Inräknas bajs. Ja. Vi har duschat på färgis. Klockan är... Varmt, Jakob. Är det något ringvarmt? Lägg typ som mat och glass. Och det ska man skräcka separat. Ta en glass. Vad känns det om det? Man lämnar det som man vill att man ska hitta det. Vad heter det? Fullt med massa mat. Fullt med mat och sprit. Ja, fullt med mat och sprit. Det är my kind of place. Nej, just det. Det ligger i jackan. Det är inte jackan på mig. Men det var inte sin funktion. Han är inte så god. Det är ju gippen det är uppe. Bara med så ordet. Är alla med? Ja.
그렇게 이쁜데 와가지고 그냥 매운 라면 먹고 가는 거예요. 오케이. 네, 한 모라미. 네, 오빠스. 굿모닝. 웰. 그럼 오늘 레드로 누나 왜 백산 날에 그걸 봐 helt blind. Ja, vi ska tillbaks till... Nu ska vi tillbaks till Seoul. Ja, okay. En gång. Ja. Okej. Okay. Ja, låt roadtrip-speten börja då, eller? Dosen. Bolaget bor. Ja, men ska vi köra en lek då? Okej. Okay. Den här då? Inte säga ja, inte säga nej, inte tveka. Ja, okej, jag ska prova. Ja. Ja. Hej, jag kom. Ah, där åkte han ut! Ska du putta ut över då? Ja. Nej, men då var det ju... Okej, det var ju... Vi nära Yu-Yong-han programmet som är oss. Ja, ni men kidar ni går an det. Där är det redan nu. Jag vet inte, hon är vore vilja. Kan du se det gå, Bo? Rosary. Ja, det är inte det som är kör. Bo, du kan säga att jag vet inte. Det går massor med dig. För jag? Nej. 약간 우리 엑스맨에서 당연하지 같은 게임인데. 아마 그리고 야 재밌겠다 이거. 그 är alltså typ 3 timmar bil då minst. Ja, i alla fall ett par timmar nu. Läskigt igår eller, Victor? Igår var en hemsk stund i mitt liv. Säker? Det var nästan tycker jag. Ja, okej, okej. Men det är mycket trafik i alla fall. Det är väldigt mycket trafik. Är du rädd för bilar? Jag är inte särskilt rädd för bilar. Varför det? För att jag är från ett land där vi har bilar. Men ni har inte så mycket bilar, va? I fonden har vi mer bilar än i Rättvik. Har ni? Jag är en bussare, okej. Det var tvek. Han har det. Ja, det är så bra. Butter då, vill du ha en till chans? Jag kan prova. Är du beredd då? Jag är beredd. Okej. Du är ingen kaffesuger eller vad? Jag är alltid kaffesuger. Men du har varit i Spanien, eller hur? Det har jag varit. Hur många gånger då? Jag hörde tre, är inte det sant? Det är inte sant. Okej. Nej, men det är mycket bilar ute i alla fall. Det är en del. Men du kan ju köra bil, va? Det kan jag. Hur bra kan du köra bil? Bättre än de flesta. Säker? Lite osäker faktiskt. Lite osäker. Jag ljög. Ljög du? Det gjorde jag. Varför ljuger du inte mig? Jag är din kompis. Kan man ljuga till en kompis? Det kan man. Kan man? Ja. Det är svårt alltså. Fast det höll ut längre nu än mig. Åh, tidigare Jacob är bra på att hitta. Många tunnlar nu cyklar också, eller? Det är väl i alla fall 74, skulle jag säga. Blir du trött när du cyklar? Man blir alltid trött när man cyklar, Victor. Det är träning. Nej, brukar du alltid cykla långt? Jag cyklar alltid 5 mil minst. Då cyklar jag via Busan om jag kan. Finns det inte en film som heter Train to Busan? Train to Busan är en jättebra film. Är den bra? Tycker du vi borde se den? Ja, kan du väl? Nej! Det gick till slut. Nu alla tre, då gick det. Ja, då var det. Ja. Nej! Tjävulta, tjävulta. Det är väl längre upp? Ja, det är det. Här är det, här är det.
아, 보면서 계속 친구들이랑 저런 여행 가고 싶은 그 마음이 진짜요? 계속 드네. 잠깐 그래도 외곽 갔다가 오면은 기분 좋잖아요. 어땠어요? 아, 그건 너무 즐거웠어요. 근데 이렇게 친한 친구랑 여행하면 되게 좋았어요. 다시 고등학교로 돌아간 것 같은 기분. 그렇죠. 어, 여보. 어? 야. Home sweet home. Home sweet home. You're for green. God dag. Tror att vi kom hem levande, Jakob. Ja. Tack för det. Ja. Tack för det. Hoppas ni har njutit av resan. Riktigt spännande litet äventyr. Ja, först var det tortyr, men sen var det. Men killar. Ja. Jag måste gå och plugga. Ja. Så jag tänker ni får hitta på en annat så länge. Det finns ju lite att göra i den här stan, så vi kan nog hitta på. Jag hoppas ni hittar på någonting som ni... Jag hoppas ni klarar att underhålla och jag hoppas ni klarar att överleva i några timmar utan mig. Ja, det är vi ska försöka. Okej, grabbar. Då ses vi senare. Ja, det gör vi. Yes. Tjo, haxen är då. Vad vi ska äta? Vad? Jag tror typ att jag vet inte om jag ska sitta med. Utan några middag då. Tryck på så mycket vi kan missa. Jag har fortfarande inte öppnat mitt fält. Jag har bara skrivit till oss och sen blivit klar. Egentligen fast inte. Ja, men om man inte är street fooden typ och tunnelbanan då? Nice macka någonstans då. Ja. Vet du vart vi... Jag kan säga att där vi är när du går rätt in i dörren. Jag tänkte att det var så här skit. Det finns nog mackor. Vadå, är det kolla på kartan, för vi gick liksom typ igenom en... Va? Ska vi göra det här? Här. Hopp. Ja, vi kan gå ner här också om ni vill. Jaha. Okay. Ska vi över här? Ja, alltså vi kan gå över här. Jag tror vi kan gå över där också, men ja, lättast här. Okej. Okay. Precis. 진짜 계획이 없구나. 많이 없다. Jaha. Bara går och går och så. Kom man, aldrig kommit till dörren. Vad är det för något? Det är jag. Som går och aldrig för att äta lunch. Du ska till Frix. Det mår du må bra. Ska en macka? Ja. Tror det. Här? Ja, inne här då. Ah, okej. Okay. Ah. Ah. Det är så många där. Fresh fruit and vegetable. Vegetable. Ja, här har vi också. Ja, de där. Det är ju... Oj, ja, det är ju bra. Det här är SNS-에서 완전 핫한 곳인데? 그래요? 참 운 좋아. Jag tror jag ska prova en teriyaki barbecue. Jag vill ha en bacon double cheese, ja. Ja, det är ju så mycket kattig. Det är ju så mycket. Double cheese. Bacon double cheese. Nej. Det är nog bara vi. Men tycker du är duktig, Jakob? Tack. Jag tror inte det är någon annan här just nu som ska ha det. Ja, det är skönt då. Skönt då. Åh, det är skönt då. Koi, 정신은 뺏겼어, 아예. Tar du kast då? I would like one teriyaki. Det står ju nummer. One bacon double cheese. And one avocado. Hot! Det är kanjörestes. Det ser väldigt bra med beställningarna. Ja. Han som har gjort det mesta. Vad har vi för nummer? Vi kan gå och sätta oss. Törs vi det? Ja, det är ju dig hon kommer ihåg. Ja. Eller var det du som beställde? Och jag har blåa ögon. Lite fylla måste det ju vara.
så lika kan vi inte. Sharon lite Sharon. Sharon. Ed. De 저기 총총하게 있는다고 아보카도 샌드위치 드리면서. 아 너무 아련해. 진짜 빅토르. 야, 왠지 봐 맛. 야, 왠지 봐. 아, 우리 픽사 돼. 컴. 진짜 블로그 lite. 아. 어. Nej, men du vet, de slänger ju, de kör ju i ett okokt ägg. Men de kanske gör det. Okej. Kaffan är bra. Kaffe. Ska vi sitta här och... Vad ska vi gå sen då? Ja, vi har fråga. Wow, 잘 나오네요. 그 정도면 따뜻지 점심으로. 야, 이 스쿨은 좀 미스터는 좀 빠르는 핑거로 생각해. 오. 야, 클라우. 야, 클라우. 오, 저거 맛있겠다. 야, 클라우. 어이, 어이, 어이. 이거 스케프인 날 먹는 거. 어, 아보카도. 어머나. Man kan äta utan pinnar. Mm. Nu kommer den här slukas på 3 sekunder av dig. Freeze of Akadu. Va? Du kan inte vara mål. Vänta nu. Det är inga servetter. Jag kan inte gå andra på mig. Det är inga servetter. Åh, nej! Åh, oj, va! Jag kan inte gå andra på mig. Det är inga servetter. Åh, nej! Nej, jag kan inte gå. Nej, jag kan inte gå. 아, 3초 안에 먹으면 괜찮아. 3초예요? 그쵸. 아. 에고, 브로. 영어. 그 비트 칼레보아, 이거. 비트 루트랑 사먹은. 그래서 또 마이 리코드 세벨 홀. 너? 그게 뭐? 내가 많이 들고 봤어요. 너무 행복한 표정. 스토라. 이게 뭐야? 그걸 세밀로 하는 거야? 아, 나는. 아니, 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 그래서 저런 사람들이 있는 것 같아요. 들어가면은 그냥 다 맛집인 거야. 별 생각 안 하고 가야 되는 거야, 이제. 맞아. 막 찾아보고 찾아보고 가면 안 돼. 어디로 갈까 말거나 그냥 이렇게 느낌 따르는 대로 그냥. 스크리스. 요거 프로그램 랜덤 빌리언 이팔레 타크. 야. 목적지가 없지 않나 지금? 백스트 곡 하면 그래도 있겠죠? 그러면 야, 랜드가 곧 아, 맞네. 아. 내가 안녕하세요. 브로, 보라 här. 네, 얘는 inte dugg. Jag kände taekwondo var vi faktiskt överraskande. Ja, det hade ju varit sjukt. Verkligen kör. Kanske de kan färga håret på. Måste på en peruk. Färga håret på. Borg om sig. Ja, borg om sig. Jag vill ha lite lila och guld i ditt. Borasik, kumsik. Victor, ditt skägg ska ju lätt få lite... Ska ju glittra. Ja, verkligen. Låter rimligt. Han är bara lättan. Ja. Vad fan sker då? Dance United. Vill du se? Kom till dig. Jag samlar dig.
Den börjar sitta nu. Hur kör den, Peter? Ska vi ha en kamera? Va? Eller behöver vi inte ta på mig ryggsäcken helt? Vi ska in här, tror jag. Ja. Var är den? Ja. Så jag kommer visa ut. Det är en sömn. Det är like en K-pop star in the studio. Oh, oh, oh. Det är perfekt, 2.5 timmar dans. 2.5 timmar K-pop dans. Ja. Ah, jag har han. Ah, jag har hanget av vad han vill. Det har jag. Okej, okej. Vänta, foreigner. Vad heter du? English. Ja, jag sa ingenting. Ja. Så ska vi ta oss till K-pop. Ja. Ska vi dansa? Dansa som fan. Spela in musikvideo också. Slänga det här någonstans. Det här ska vi se. Taekwondo도 배우고. Då går vi ner här. Street dance. Kolla, spegelstudion. Ja, det var snyggt. 근데 이게 나 이게 일단 태권도도 그렇고 이것도 그렇고 직접 뭘 이렇게 자꾸 뭐 체험하는 거를 그리고 이, 저기 외국인들 대상으로 저런 게 있다는 것도 몰랐는데 그러니까 그러니까 외국인들이 한국이라는 나라를 생각했을 때 가장 처음 접하는 게 아무래도 이제 K-POP이나 이제 한류 문화를 통해서 접하잖아요. 네네. 그래서 실제로 뭐 이렇게 뭐 저렇게 외국인들 상대로 댄스 체험을 할 수 있는 그런 프로그램들이 지금 많이 늘어나고 있대요. 아 그래 이런 게 재밌겠다. 추억 만드는 거야 진짜. Här är folk som har dansat förut, kolla. Vi ska ta av skorna. Tjus. Okej. Hallå. Hallå. Nice to meet you. Nice to meet you. Yeah, pick a place. Oh, yeah, yeah. Take my shirt. Big fan here. Maybe take off our jacket. Take jackets off, yeah. This is gonna be hot. Kan ni frosta, eller? Okay. Yep. Hey, everyone. Hello. Hello. Nice to meet you. Let me introduce myself. Kim Min-tae. Kim Min-tae. Okay, thank you. Today, we're gonna learn K-pop dance. Yeah, mm-hmm. Just dance. Yeah, just dance. I will give some truth. Three truth. First, BTS idol. 기대되는데. Very cool dance. Yeah. Second, Blackpink. Dudu dudu. It's kind of sexy. That's good. That's good. That's perfect. And third, this is Twice. Yes or yeah. It's kind of cute. Okay. All right. So, look and choose one. Okay, understand? Okay. Yeah. Okay. First. BTS idol. Hängs med. BTS känner man till i alla fall. Nej. Nej. Jättestora. Jättestora. Blackpink känner man också till. Right, right. 조금씩 보여주시네요. 어우. 저게 두 시간 반 안에 가능해? Cool. Ja, det var cool. Men nu vi ska göra något. Ja, men vi tar det som lättast. Vi kommer ut på tjejband istället. Ska vi köra en sexy dans? Vi gör det. 저런 게 더 좋을 수도 있는 거. Okej, det där hade varit kul att göra. Det blir mycket roligare. Det blir mycket roligare. Jakob, vi måste släppa ut håret. Men jag tror att den här blir bäst. Ja! Ah, 이거 너무 웃길 것 같아. 아, 트와이스 하지 마, 진짜. 아, 제발. Okay, three. Det kommer se så kul ut. Twice 했으면 좋겠다. 너무 좋을 것 같아. 아, 난 아우. 아, 진짜 우리 트와이스 건들지 마, 진짜. 너무해 아주. 아주 티피야. Number one. Number one. One. The guy. 아, 비지. Okay, I think. 어렵지 않나. Before the class, we're gonna do warming up. Yeah. That's it's good. Just stretching. So just look and repeat. Det känns som att vi behöver värma upp lite. Jag är inte heller vig. Jag är väldigt stel. Just look and repeat. Okay.
얘 왼쪽으로 뭐 하는 거야? 김배너야. 아! 아! 오케이. 롤 아. 오케이. 진짜 어려워. 왜 이렇게 멋있는 춤을 어떻게 바꿀지 너무 궁금. 자. 프롬 가리안. 앤 투 쓰리. 레프트 핸드 업 레프트 핸드 Hey, bend your leg. One, two, three, four. Okay. One, two, three, four. And your head. One, two, three, four. One, two, three, four. 그러면 누워. 7, 8, 1. 1, 2, 3, 4. 트리고. 오케이, calm down and. 민아, 미안해. 그러면 뭘 해야지 말. 오케이, 오케이. 오케이, and kick and back and swing. Clap! Okay. Det här blir för mycket. Nu kör vi. Swing. Hey. 열심히 배워 일단. 열정은 뭐 안 되죠. Okay. From beginning. Okay. Okay. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Kick and. 어이. 진짜. Clap and right. And move your left leg and left hand up. 누가 봐도 오른손잡이다. 오른손만 쓰는 사람이 없어. Up, left hand. Right, bend. Left. Up, left. Up. 누나, 얀. 에이.
Snurra vidare. Dit ja. Okej. Nu hoppar du ett varv. Okej, hoppar du ett varv här? Ett halvt varv? Nej, ett helt. Så? Nej. Not just right. 야, 꿈은 자기는 조금만 더 또 가르쳐줘요. 오케이. Right and left and right. Stop. 아세요, 자. 또. 왜? 나 보이지 틀 내. 오케이. 불개미. 나 보이지 틀. 불개미. 아예 안 되는 거야. 그냥 몸이. Stop and. 세스케 스누라 상태. 네. So. The front. Okay. Front. And jump. Oh. Varför? Varför går det inte? Varför går det inte? Titta. Left back. Clap. And clap. Oh. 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 There we go. Yeah. That's it. Nu ramlar ner. Nu lyckades. Svårt med snurrar. We're gonna have to just one press. Okay. One. Who's first? Me. Oh, great. Get ready. Yeah, yeah. Go. Okay, go. Go. Get ready. 지금 또 음악 맞춰서 하면 또 안 된다? 에이, 그치, 맞아. Jump. Oh, 진짜 장기가 와요, 진짜. 아, 내가 30분 동안 뭐 한 건가 싶다니까, 진짜. 음악 틀고 가면 또 안 돼, 또 안 돼. 맞아. Oh, this is warm. What if I said, I'll be fine. Men här är ju sjukt svårt. Alltså så. Jag kan göra det. Jag vill nästan öva. Make us proud, Jacob. Ja, Jacob. Senta. Alltså jag glömde ju svinmycket. Nej men du låg och slog ju skitbra ut. Du satt hela stenen. Jag kände mig jävla. Picken var ju helt borta. Kör Viktor, kom igen. Ah, Viktor, oddukade. Bra låt. Oh, I'm going to get in there. Vilket bra. Det bästa jag sett idag faktiskt. Jag såg inte mig själv. Men jag såg inte mig själv heller. Jag bara... Här är det snyggt. Oh, 진짜 저러고 스웨덴 가가지고 이게 BTS 춤이야. 거기 친구들도 빵빵 터질 것 같아요, 그래. Just one person. One and one. Okay, one person. Just one person. Okay. I don't remember everything. Who's first? You do it. Okay. You don't have to do it. Ring-a-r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 ing. 어디서 본 동작이긴 한데 다 있어. 있어. 다 있어, 이거.
됐어. 빌빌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 빌
Så svårt. Alltså, du var ju grym i början. Vad hände där? Du var... alltså, jag glömde helt bort sista. Den slutet. Ja, det var... Oj. Var det så? Det jag vet inte, jag kan försöka. Är, men det... Okay, get ready. I can try. Okay, get try. En, två, tre. Alltså, du har inga bakgrunder. Kom och rumma. Gå inte åren. Don't give up. Keep going. Hey. 움직이긴 움직여야 되는데. 할 수. 오. Oh, my God. Ah, 나 마지막에 진짜. 오. Hey. Oh, my God. Okay. Good, good. Hey. Oh, my God. Okay. Jag glömmer ju bort hälften. Ja, men det är jag kommer inte ihåg det första. Det är blackout på riktigt. You ready? No, but we go anyway. Okej! Fem, ett! Och Patrik! Igen då, vad är det? Aj, nej. Hopp! Jag kommer inte ihåg det. Jag kommer inte ihåg ett skit. Puss, puss. Ah, emoticon 나왔으면 좋겠다. 이거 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 감사합니다. 아, 네, 감사합니다. 감사합니다. Thank you. Okay, thank you. So good. Okay, good, good. Thank you very much. Thank you. It's really fun. Oh, but we're so hard. So hard. But fun. Yeah, a lot of fun. 작가님 전에 BTS의 팬들 때문에 좀 걱정했는데 보고 나서 아니에요. 이거 노래만 BTS 건데 나머지는 뭐 아미들 사이에서 좀 회자가 될 것 같아요. 이게 보면 엄청 오 되게 잘한다 이런데 하면은 못해요 저거는. 아, 실제로 해보면 안 돼. 안 돼 안 돼. 네, 뭐 이틀. 네, 뭐 이틀. 근데 뭐 스포츠. Alltså det kan ju inte vara lätt att vara i ett koreanskt band, så K-pop-band. Nej, helt ny respekt för varenda K-pop-band ja, någonsin. Alltså man tycker ju det ser så här, men... Dansar överlag alltså. Kul var det, alltså det var ju kul musik bara att röra sig till. Ja, tyckte ändå vi gjorde det ganska bra på så kort tid. Ja, alltså vi hade det en och en halv timme typ. Ja, det var riktigt kul. Och då har vi gjort någonting väldigt speciellt. Ja. Ska vi ringa Jakob på och köra en middag, eller? Mm. Det kan vi göra. Ring han. Ring. Ska jag ringa? Ja. Jag, vi ringer medan vi är här så drar vi ut och... Hämta den. Vart? Ja, vi... Så står vi på högtalare. Ja. Eller vad man säger. Jag vet inte. Hallå. Hej, Jakob! Hallå, Jakob! Tja, Jakob! Hej! Vad gör ni? Vi har dansat till K-pop. Ja, det var inte vackert. Det är sött. Ja. Ah. Ja. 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 Tänk att vi ska käka. Ja, det var jättekul. Jag vill att ni kommer till Shinjong Station. Shinjong, va? Shinjong Station. Kan du skicka den sen? Kan du skriva ner det? Ja. Ja, gör det tror jag är en bra idé. Okej. Okay. Okay. Ja, ja, det är det. Så vi drar så fort vi kan. Ja. Okej. Okay. Ja. Hej. Hej. Bra. Vi försökte säga det, men det gick inte så bra. Nej, inte när vi upprepar det så låter det bra. En sekund efter. Det var en väldigt trevlig upplevelse. Vi var ju trevliga, inte sant? Ja. Taekwondo hade jag trodde var den bästa, men det var inte.
빈궁이 뿜뿜 했는데 이제 마지막 퍼즐이 또 같이 완성이 돼야죠. 그러네요. 제국을 만나러 갑니다. K-pop dance, silver taxi. Älskar den här stans ut på natten. Det är inte alls tack ljus. Alltså exit 3 behövs inte. Bara där innan. Kyrkross i neon. Nu är det så här mörkt ut. Alltså man kollar på huset och fan, här vill man ju stanna högt. Nu har vi åkt bra mycket längre än... Så vi kommer nog närmare där vi bor ändå. Kamsamba. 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 Okej, Jakob väntar vid exit 3. Ja. Jaha. Där såg han. Vart? Där, ser du inte. Såg en flint. Såg en flint. Kollar du? Där. Jaha. My Hawkeyes. Nej. Han... Hey. Vi skulle smyga på dig så inte... Smyga på mig? Ja. Har det gått bra? Ja, det var så dåliga. Vi får se. Så går man 도시 살다가 강남 그쪽 이렇게 사거리 밤에 보면 대박이야. 저 아직까지 신기해요. 강남 스테이션 huvud. Okej. 아, 미케 folk alltså. 아, 와우. De flesta klubbar och så, de liksom verkar inte ligga här på huvudet. Nej, de ser inte så mycket sånt. Den som man går ner i en källare för. Yes. Där är det. Och nu ska vi ner i LAN-källaren. Vi ska ner i LAN-källaren. Ja. Det är som hemma nu, det kommer lukta billigt och svett. Ja, det är... Skytte är exalterad. Ja. Alltså, vi ska kolla på här. Ska vi inte gå på alltså, internetcafé och spela själva? Jo. Eller, jag följer med. Ska vi inte köra någon e-sportsmatch? De är typ bäst på alla e-sporter även. Even. Men det är League of Legends. Men fan, Richard Sosa Faker är typ lika stor som Zlatan. Skytte är exalterad. Glädjeskuttet. Ja, det är alltså... Oj. 여기서 짜장라면 한번 단무지랑 먹으면... 아마도 또 이때 말해 베스트다. 깜짝 놀랐어. 아, 너무 좋았어. 우리 셔리 오메. 토. 너와 나 하라, 야콥. 우리 셔리 오메. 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 우리 셔리 Jag kan bara sitta och titta på när ni spelar. Så sköna. Jag går med punkrubben där ändå. Jag går på pitchband lite, vilket penalty det är. Jag har en sån här framför en dator jag inte har. Ta en selfie på oss här alltså. Ja. Det var en damgöde. Men före vi gör det vill jag bara visa en kul grej om ni kommer vart till. Så här. Det som är väldigt speciellt, jag vet inte, har vi något sån här ställe i Falun? Nej, vi gör inte många. Det som är riktigt kul när du är på så här ställe i Korea då, att om vi trycker här. Så kan vi beställa mat. 거기서 먹는 짜장라면이 최고인 것 같아. 진짜. 맛있어요. 신기한 게 맛있어요. 그럼 beställa mat.
Och så kommer det hit. Va? Vad är nollas? Ja, för när man sitter här, man behöver inte ens resa på sig. Man kan bara sitta här och... Så vi måste ju ha något... Ja, vi ska ha... Vi ska ha... Vad är den andra? Gula? Det här är mango. Ja, jag tar en mango också. Två mango och två jordgubbar. Ja, jag har ju team mango här. Ja, vi det? Okej. Okay. Ja, jag kan ta en sån där. Jag kan... Vi loggar in då så länge. Ja, vi kan prova att logga in så länge. Och sen trycker du på den ovanför Counter-Strike-loggan. Ja. Här ser nog hård i alla fall. Den ser jag ner. Okej, okay, jag kan visa dig det. Jävlar. Ja, det är fett. Håll så funnig jag tror det. Okej, jag är med dig, jag är med dig. Oj, vad händer? Om du ser den bollen så kommer så är det jag. Oj, här! Vart är du? Aj, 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 där du! Jag bara tänkte gilla dig. Gilla. Han ska ju vara. Alltså, tankig, då. Då tål du hur mycket stryk som helst. Ja. Det är inte alls man tror att det är man tror. Nåmu. Tårar sig ut. Jag dör hela tiden. Jag ser inte. Jag ser inte. Alltså, jag har aldrig varit någon liksom storspelare, men det var en period ett tag, men det var liksom jag fastnade aldrig. Jag har aldrig fastnat. Nej, ingenting. Dålig på sätt. Det är vi inte bra på. Det är där det kommer bli problem. Ja, det kommer. Stå still bara så. Stå still. Vilka har jordgubb? Jag har jordgubb. Du och jag. Vilka mango när ditt? Jordgubb. Kan man nästan inte drömma upp. Och det är små ikerna du har gått med fridjan. Tack, tack. Jordgubb. Jordgubb. Oj, nej, inte där. Jakob. Nej. Ja, det där är rumbolinen till. Vi ska ha en mark till dem också. Vad ska du ha? Vad ska du ha? Jag tänker att du smakar bra, eller? Mm. Det är så god ut. Mm. Eller? Jag fick ett tals nu. Smakar bra, eller? Mm. Ord som namnade. Så långt var det inte så tungt. Sinsi. Ja, det är en stor hobby jag har att spela. Just nu spelar jag mest World of Magic Arena. Och jag släppte på. Ja, absolut. Jag spelar start. Okej, vad det här nu var? Ingen av dem är någon riktig gamer egentligen. Jag har mest spelat Guitar Hero när vi har hängt ihop och druckit öl. Det är väl en thing mer än vad det är. Det är inget vi har i Sverige riktigt. Vi larnar ju mer hemma hos folk i källaren här. Men ja, jag känner till att det är en ganska stor grej där. Ja, men håller grabbar. Jag kom. Ja, ja, ja. Håller in F1. Då ser ni alla knappar ni har abilities på. FF. Ja. F, Q, Shift och E. Då ser ni alla knappar ni kan använda. Det är 33% ska jag ladda eller? Nej, det är din ultimate. Alltså din super. Okej, nu är jag med dig Jakob. Det är 100% kan man trycka på. Är det Q det? Ja. Patrik. Ja. På skift kan du sätta ut som en turret. Ja, jag har gjort det. Jag bara kör på att jag gillar dig. Åh, oh, måste du gilla. Gilla. Look at this place. Alltså, är det så olika kategorier, Victor? Åh, du är så gick det. Åh, snyggt skott. Var det du, Jacob? Ja. Ja. Kass! Nice. Kan ta det. Jag har en drama. Det är som du har sådana bara. De är jättenära nu. Stoppa dem! Stoppa dem! Stoppa dem! Men jag skjuter
och så dör jag på ett år. Grabbar, ja. Jag börjar bli lite hungrig. Jag med. Ska vi dra och käka någonting istället? Ja, tack. Ja, gratulera till tack för god match. Tack. Putte, förvånansvärt bra. Ja, faktiskt. Tack. Ah, Oreos. Oreo 보였어요. 생각보다. 오, 오레오. 그래도 뭐 빅터한테는 뭐 최고의 코스였네요. 그렇죠, 그렇죠. 야, 이거 마지막 식사가 될 것 같은데. 뭘 먹을지 기대되네요. 그러니까요. Vi kan i alla fall vinna kycklingätningstävling. Ja. Så vi. Vad ska vi nu då, Jakob? Ni är hungriga nu, va? Ja, är riktigt hungriga. Det är bra. Det är vår sista kväll, så jag vill att vi ska äta gott. Sluta på topp. Ja, sluta på topp. Ja, mycket folk, alltså. Jaha. Vi till då tingande borde jag tro på sig. Nagnander och... Ja, så det blir mycket mer levande. Alltså, allting har ju öppet fortfarande. Alltså, det är snudd på overkligt fortfarande. Fast vi har varit här i 4 dagar. Det kommer bli konstigt att komma hem igen. Ja, en liten omställning. Väldigt, väldigt. Du får komma tillbaka igen. Ni är alltid välkomna. Ja, ja, ja. Nu vet vi var du bor. Ja. Nej, jag kör ju bara en driven man. Ska du inte ner här? Nej, jag ska till vänster. Ja, ja. Gangnam Style. Ja. Gangnam Square. Vill inte ni öva på eran dans här nu då? Nej. Nu har ni varit på kurs, nu vill jag säga... Ja, svindåliga. Ja, men det är skit. Nu får jag säga det. Kom igen. Vi har ingen musik. Ja, vi behöver ingen musik. 5 sekunder, det är allt jag ber om. Okej, 5 sekunder. Så, 5 sekunder. Okej. Bam, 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 bam. Ja, ungu utom i dig. Ja. Ja, men... Jag vill tugga lite innan jag gick. Får vi se nu då? Ja, så kör vi då. Kom igen, det är fortare. Okay. Ett, två, tre, fy. Det är inte så mycket. One, two, three. Var den dyr, den kursen? Jag hoppas ni inte betalar för mycket pengar för det där. Ja, det är bra. Ja, men det är bra. Jag är stolt över det här. Det var ju till så här BTS-låt. Så vi kommer nog få koreografera deras nästa. Ja. Det är någon som är sjuk på turnéerna när han kunde fylla in. Ja. Det går inte någon att göra. Jag tror det. Nej, vad är det? Viktor är ett mållös. Jag tror han är hungrig. Ja, jag är inte hungrig. Här, kolla här. Här har de allting vi kan önska oss nu. Det är kyckling och det är öl. Aj,우리나라 닭요리 맛있는 거는 다 먹었네요. 여기 프라이드 치킨인 게 우리나라 음식은 아니지만은 닭갈비도 먹고 삼계탕도 먹고. 근데 프라이드 치킨은 한국 음식 아니지만 되게 한국에서 되게 잘 그치. 잘 하는 거. 제일 맛이 치밀리에 있잖아요. 한국에 지금. 치맥 하러 간다. 치맥. 아, 네. 뭐, liksom mina två saker jag tänkte på. 신혁이 만드는 걸 맞습니다. 다양하게 이렇게 막 시켰으면 좋겠다. 그러니까
kyckling ser jag. Ska vi se. Vill ni ha med ben eller vill ni ha utan? Jag vill helst ha utan. Jag känner också utan. Vi kör filé så man bara kan bräka i sig. Det finns med vitlök. Ja, det är gott. Vi kör den och den första. Ja. En vitlök och en vanlig. Det blir perfekt. Är det vårt slutgiltiga svar? Så har gjort i modern så sa naranga. Garlic kana. Hele igen. Bismillah. Kamsanya. Du måste se dig mjukare. Kamsanya. Du liksom bara skriker ut det. Kamsanya. Du har fått din uttal bättre. Kamsanya. Ja. Klarat det utan mig. Ja, men nöd och näppe, men det har gått. Men då har ni en haft tur. Alltså det finns ju, om man åker till andra länder så långt ifrån, då kan det vara så att man kan äta en av 10 rätter. Mm. Ja, men alltså mat, ja, men alltså det är precis. Och maten här har ju överallt, allt har ju varit hur bra som helst. Jag säger så här, om ni skulle välja 3 grejer härifrån som ni skulle ta med till Sverige, vad skulle det vara då? Nej, jag gillar pizzabang alltså. Ja. Alltså ett sånt ställe i Sverige hade jag nog varit på ganska ofta. Ja. Det är rätt sjukt ändå. Och det var ju fint. Alltså, det var ju stort och fräscht och det var inte som jag hade tänkt mig. Jag tänkte mer lite här, inte ens halva storleken och lite så här dunkelt och... Ja, för det enda jag kommer ihåg i Falun så fanns ett litet internetcafé precis. Ja. Alltså det här med att grilla själv på restauranger, det är ju underbart. Ja, ja. Alltså det måste ju alla grillälskare i Sverige skulle ju älska det. Ja. Men svenskar älskar ju att grilla. Men kan inte du snickra en sån då? Ja, jag ska göra det. Ja. Det kan inte vara. Det måste vara bara att kapa hål i. Va? Wow. Jag tror jag skulle ta med mig lite av det här, att man har som att man beställer in en måltid också. Ja, man äter. Ja, det är ju helt klart i toppen. Man äter tillsammans. Sättet att äta på. Precis, att man beställer in till alla och så får man massa så här, man får inte bara det man har beställt. Alltså det tycker jag är nice. Men får jag säga det var riktigt kul att ni har varit här. Det tror jag kul att vi fick komma hit. Det tog emot oss. Ja, vi får njuta den här sista kvällen. Det får vi verkligen göra. Jag hoppas det inte är det sista gången vi åker hit. Nej. Jag vill väldigt gärna tillbaka. Så du får ju bo här ett tag. Skaffa större lägenhet med gästrum bara. Ja. Jag måste skaffa någonting som passar för er. Ja. Annars om du skaffar en lägenhet med stort förråd bara kan vi bo där. Jag kan slänga in oss skrubben när vi kommer. Ja. Oj. Jo. Wow. Wow. Men grabbar, innan vi hugger in, kan jag få ta en bild? Victor, kom in. Fråga han jag inte på sig. Hugg in. Bra. Kolla in det här. Det här är vanligt, det där med vitlök. Det här var deras special för... Ja, det är så gott. Det är så gott. Det är så gott. Alltså, det är så gott med mat. Fy fan vad gott. Åh! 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 Tycker jag så tycker jag. Det är som att fritera dem igen. Det är jättemycket där crunchen. Ja. Det är svingod. Alltså. Jag börjar få lite separationsångest från Korea nu. Ja. Jag vill inte åka hem. Jag har aldrig blivit så här knuten till ett land så snabbt, känner jag. Ja, men alltså... Den över... Alltså typ mysigt. Mm. Någonting. Alltså, det är typ mysigt. Varför tror ni jag kom hit en gång, sen kom tillbaka typ 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 gånger? Jag förstår det nu. Ja. Men nej, nu fick jag. Mm. Mm.
det är som man friterar dem, så man friterar dem igen. Det är jättebra. Det här behandlar ju inte soppa. Vad är det? Fett och salt över. Parmesan. Det var ju jätteuppligt. Det känns mer amerik. Åh, vad gott. Vi behöver mer citron. Det går i mer. Nej, jag har inte mer. Vad som det bra restauranger, goda restauranger. Tricket är att inte tänka på det. Det är skönare när man äter så stark mat att det är som man... Vettigt sen vi kom hit. Alltså karaoke är ju vettigt. Karaoke är vettigt. Det är någonting jag tycker till Sverige. Från den här karaoke-kulturen man har. Ja. Oh. Karaoke-bar. Man går ut, man sjunger med vänner och liksom bara kul. Vicker lite där eller bara... Sen var ju vår lilla trip du tog oss iväg på helt klart en väldigt spännande dag. Höjdpunkten. Alltså jag hatar mig själv att jag valde att vi skulle ha på bungee jump. Ni ger inte upp där och hoppas. Jag ska minnas det här tills jag... Men när Jakob hänger där på, man bara hör dem... Ah! One, two, three, jump! Jag skrek ju som jag skulle föda barn. Ja. Men ska vi, när vi blir 70 år, då åker vi hit igen och så kör vi sån här bungee jump. Frit är höst. Ja, jag lever. Viktor, om jag har ett hjärta så klarar jag av det vid 70. När vi kör bungee jump när vi är 70 ska vi visa dig dansen. Ja, vi ska komma ihåg. Ja. Den är ju liksom även, det är ju känsla som omringar hela den här resan som är liksom det egentligen som är det bästa. Och det är ju den här återföreningen att vi träffas och bara kör på och gör roliga saker. Nej, där ni spelar roll vad vi hade gjort. Känslan som omringar atmosfären. Helt klart. Det var riktigt gott, det var sjukt gott. The moon and stars shine all their lights down from the heaven. 4시 있을 때만 딱 나오는 분위기가 이게 얼마나 이게 예, 말하지 않아도 이게 반가웠겠어요. 이게. 아이고 이제 우리 스웨덴 친구들을 보내줘야 되네요. 가야죠 이제. 너무 싫어. 야, 사이코 뭐라 브라. 이스카 워커스 나와. 브라. 이스카 왜 클라라? 오늘 한팀 하드라. 오케이. 근데 왜 뒤에 인터넷 못 소화가 20분 했어. 네. 막 비치는 해라. 요새 이스카 워커 뭐 클라라 이거 15분. 어서 그냥 진짜. 이제 욕심 날 거예요. 가야 되네. Killar, jag vill inte att ni ska öka vans putter kommer. Jag ska ha en liten present. Och då känner jag också, vad har varit liksom en viktig del av vår resa här? Och då kommer jag fram till att äta idiotiskt.
지금 뭔가 되게 진지하게 얘기하는데. 근데 이 라면에 우리한테 그냥 매운 라면뿐만 아니라 뭐 먹으면 우리 뭐 같이 보는 시간 추억 생각나서. Ni vet att jag kommer ju till Sverige nästa sommar, så vi käkar en sån här varje månad tills vi härdade. Tack! Ska jag ta plats med den här jäveln? Vill ni ha den på nu? Det ska inte vara... Det ska inte bara lilla vår dag, vi ska ju sova också där emellan. Okej, vad är det? Men då kan vi börja... Allt som har en början har ett slut, så vi får börja bege oss till flygplatsen. Ja. Vi är inte flygplatsen. Just det, vi är inte. Mitt hjärta lämnar jag här dock, Jakob. Ja. Du lämnar ditt hjärta i syskonen. Ja. Lämnar det här. Ja. Här har vi limousin till och med. Jamen. Inte illa. Inte illa. Har du bokat den här, Jakob? Det här är bokat det. Jag ser jag... Då tycker jag vi kör samma system med platserna som sist. Det var jag egentligen väldigt nöjd med. Det är helt sjukt, det här är en taxi. Var tittar du det? Kapsida! Ja, det är så. Keep 안녕하세요. 감사합니다. 되게 자연스러워질 때쯤 꼭 떠나요. 아이, 참. 아, 네. 저 lämnar man en sån här dag också när det är superfint ute och allting känns vackert och härligt och glatt och människor. Känns lite, känns hemskt att lämna. Ja. Nej, riktigt. Riktigt, riktigt bra resa. Ja, riktigt bra resa. Alltså liksom... Ja, men alltså, det är helt sjukt. Ja, det är helt allt vi har gjort och sett allt. Och ätit och sett och mat. Har du fått liksom, visa dig och känna att det här tycker jag är viktigt? Med Korea och... Det är liksom något jag känner att jag vill dela med mig av. Nej, jag känner att jag har fått... att jag har fått visa er det jag vill. Det är klart, det har man mer tid så... Jag vill att vi ska kunna gjort mycket, men ändå liksom att jag haft tid att bara hänga och så. Jo, precis. Men vi måste komma igen. Ja. Så. Ja. Så. Round two. Så många är sjunga på. Det är inte ofta man skrattar så mycket som man gjort. Nej. De senaste dagarna heller. Nej, det... Jag kommer tillbaka så inte skrattar så här åt något. Ja, det är skönt. Det är som varje gång vi hänger tillsammans. Ja. Det är verkligen det här som man skrattar som man bara viker sig. Ja, det är mitt patenterade. Det var länge sedan, jag fick till ett hihihi. Så... Det räcker. Nej, men lägg av. Den första? Nej, andra. Hahaha.
vänta den andra. Vänta du, Jakob. Grabbar, grabbar, grabbar. Det är bra, grabbar. Det är bra. Sista minuten. Nej, 출근 만큼 McDonald's 슬프죠. 당연하죠. 탄산. 루프 매네. 혹시 콜라 왔니스가? 아. 아니야. 내가 인 킬러. 이게 프리미엄이 alla fall. 저는 이건 곧 삼아서. 아. 파스. 야. 아, 저 almost. 이거 almost 터져. 이거 almost 해야 해 ordning. 야. 왜 여기 왜 lite snabb då? Ja, är det sån? Ja. Ja, så vet jag inte. Perfect. Thank you, thank you. Okej, okay, killar. Så ni sa att ni gick 12.30? Ja. Mm, boarding klockan 12. Boarding, då har vi lite tid i alla fall. Ja. Departure, sa grabbar. Ja. Ja. Nej, uff. Hemskt. Ja, det gick ju. Det gick för fort. Det har varit kul. Det har varit otroligt kul. Den här är ju den tråkiga biten. Ja. Det har varit alltså, en fantastiskt häftig upplevelse. Ja. Kunde inte varit gladare om att komma hit. Det har varit svinkul. Ja. Och, alltså, jag har varit sån... Bara, varm känsla i hela kroppen hela tiden. Ja. Ja. Jag åker tillbaks. Ja, det gör jag. Så det... Vi kommer tillbaka. Ja. Det är... Ja. Nej, 6 år. Ja, det är för lång tid. Ja. Vi får gå lite fortare innan vi ses. Ja, så är det ju. Ja, det som är så bra är att även fast det har gått 6 år så är det här liksom... Ja, det som är så bra är att även fast det har gått 6 år så är det här liksom... Det var som igår. Det är ju vi. Det är ingenting som har förändrats där. Vi har förändrats och det spelar ingen roll. Utan vi har ju samma. Ja. Helt klart. Ja. Men jag får komma till Sverige i sommaren. Ja, det får du. Ja. Yes. Vad säger jag idag? Jag tar en i taget först. Ja. Inte grina? Nej. Och sen group hug? Ja. Okej. Säker resa nu och så mellanlanda inte i Nordkorea eller något sånt där. Nej. Lovar ni det? Ja, lovar. Ja. Vi hittar inte på någon skit på vägen nu. Nu ska jag fan hålla koll på er. Okej, grabbar. Trevlig resa. Tack. Där är vägen. Och alltså, Jakob, tack. Tack för allt, verkligen. Ja, ja, ja. Du är en klippa. Ja. Vi ses i sommar. Inte ord. Ja, i sommar. Ja. Yes. Ni får... Men ha det bra, grabbar. Nej.
즐거웠던 만큼 갈 때 많이 또 좀 우리도 좀 또 아쉽고 네. 어, 보내기 싫고 그런데 친구들 잘 지내고 있죠? 잘 지내고 있어요. 어. 요새는 또 SNS에서 한국 친구 아, 팔로워 많이 아. 생겨서 너무 신나 있어요. 저는 또 봄유럽이라서 웨딩할 때가 또 새로운 모습 보여준 것 같아요. 사실 그러니까. 되게 냉정하고 딱딱하고 그런 모습만 알고 있었는데 오히려 반대로 너무 웃기고 재밌고 따뜻한 여행이었어요. 진짜. 너무 적극적으로 모든 걸 해봐서 고맙더라고요. 고맙더라고요. 우리 옛 친구들이 보고 싶어지는 그런 부분에서 많이 또 공감을 해주셨던 것 같아요. 뭐 4박 5일 좀 짧았지만은 뭐 네. 친구들과 전체적으로 여행했던 뭐 소감 느낌이 어땠어요? 사실은 친구 한국에 오기 전에 좀 걱정 많았어요. 네. 왜냐면 내가 좋아하는 한국을 친구한테 잘 조달할 수 있을까? 음식 잘 먹을까? 근데 지금 결과 보면 완전 성공이었어요. 모든 거 잘 먹고 다시 오고 싶다고 해서 네, 정말 좋았어요. 아, 저희도 굉장히 아쉬울 만큼 정말 재밌는 우리 스웨덴 친구들의 여행이었습니다. 다음 주에는 이제 아주 특별한 친구들이 또 우리 다시 찾아주는 거죠. 그분들이 오시죠. 네네네네. 우리 많은 분들 기다렸어요. 우리 핀란드 친구들이. 그러니까 또 스웨덴 옆 동네네요, 핀란드가. 네, 동네세요. 동네 친구. 저도 많이 기다렸어요. 자, 다음 주에는 우리 핀란드 친구들이 또 여러분들을 찾아뵙니다. 한국에 다시 또 여행을 오게 되고요. 우리 제이콥 마지막 인사 이제 나눠야죠. 자, 저희는 다음 주에 다시 찾아뵙겠습니다. 자, 하나, 둘, 셋. 빈세션. 나보신 toivoa sitä, että tämä ei ole viimeinen kerta, kun te tulette korvaan. Joo, ihan hyvä toive. We are you! Pelottaa aina, että lentää. Hyvä! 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 Haluan hassia jo. Välillä kaikki muistuttaa siitä Koreasta. Todella, todella, todella kiitollisia ja tosi kiitollisia siitä. Odotan kyllä. Meillä ei ehkä viidät puolella. 1500 kanssa. Siinä se on meillä ollut mitään. Almanne on Timonte. Lappeli tuo.